jag i luften, vattnet och stenarna, solen, stjärnorna, jorden. När jag var ung var jag likadan, hela vår värld var mitt fosterland. Men nog krympte den lite grann, nu fick det räcka med jorden. När jag blev stor blev det klart för mig att var och en tänker nog mest på sig, och att jag var lågavlönad tjej, bara en gäst på jorden. Dessa inackorderingsrum där man fick sitta tyst och stum, ett betalande inventarium, en fånge i bur på jorden. Men jag fick bo av nåd ibland, som det ju heter, i andra hand, och hyrespengarna rann som sand till de rika på jorden. Åren med Karlsson gick ju an, men lägenheten den hade han, och hellre än leva med denna man lämnar jag denna jorden. Så var det dags för bostadskö. Vad har ni för yrke, ålder, lön? Halvgammal fattig av kvinnligt kön, då finns ingen plats på jorden. Nu har jag hamnat på ålderdomshem, här är vi 285, och jag känner i varenda läm hur jag längtar till jorden. Snart ska jag få ett eget rum, en 5 fot långt och ett par 3 tum. Och då så sker ett mysterium, då blir jag ett med